Ja, Mervan Celik, tillbaka på Gaisgården. Känns det? Känns skönt faktiskt att vara tillbaka. Det var ett tag sedan och fansen är här och välkomnar mig. Så det är skönt. Det är bevis på att jag har gjort något bra också. Så det är bara skönt. Ja, vad säger du om mottagandet här? Det var flera hundra åskådare på plats under träningen idag. Det är bara kul. Det är bara kul. De är fantastiska och jag har saknat dem också. Så det är bara kul för mig. Blir det Gais för dig? Vi får se vad som händer. När bestämmer du det? Nästa vecka hoppas jag. Har du fler erbjudanden? Det finns, det är klart det finns erbjudanden. Men blir det Skandinavien så är det Gais som gäller. Kommer det något bra från Europa så kommer jag kolla på det.